Hej, det är Pontus och det här, jag ville bara göra en liten snabb video. Ni ser den här. Det är tankepussel eller vad det nu heter. Och det ska vara svårt. Men kolla hur snabbt jag kan göra det. Okej, klara, färdiga, gå. Färdig. Gjorde det på typ 5 sekunder. Snabbt, va?